Jag tänkte presentera nästa arrangör, och nästa arrangör heter Leroy Anderson. Jag hoppas det klickar till en liten pingla i huvudet på er där. Leroy Anderson, det känner jag igen. Leroy Anderson, han är känd för att skriva musik som plockar fram lite olika kul ljud hos instrumenten. Han har skrivit väldigt mycket såna låtar, och han skrev mycket för den kända orkestern Boston Pops. Stycken som faktiskt vi har framfört, det är ju någon Clarinet Candy, Clarinet Godis. Vi har spelat The Typewriter, skrivmaskinen, det var ett länge sedan i och för sig. Vi har spelat Sandpapper-balletten, där man trummisarna kommer med sandpapper här och gör lite rytmiska, festliga grejer. Whistling Kettle har vi inte spelat, men den har han också gjort. Och det kan man tänka liksom, hur det låter. Syncopated Clock. Också sådana stycke som man kan tänka lite grann. Och det som är ganska aktuellt nu var ju Sleigh Ride, som vi har spelat nu på våra julframträdanden. Och då hade vi ju den här fantastiska hästen i slutet som en trumpetare. Björn var det som gjorde den på trumpet. Leroy Anderson, det klingar lite svenskt. Och det är ju faktiskt så här att hans pappa var från Sverige och hans mamma var från Sverige. Mamma var från Stockholm och pappa kom från Övarp utanför Kristianstad. Nu fick jag lite komp här också. Så att det var så här, Leroy Anderson pratade svenska och norska och danska och isländska. Han kunde 8 språk flytande, han var riktigt begåvad på den biten. Och vi har en annan begåvad människa här också, och ni har ju hört om våran superhjälte Anders. Han kan mer än dirigera orkestern, han kan faktiskt riktigt duktigt spela trumpet också. Så nu ska de 3 musketörerna komma här och spela en låt som heter Bugler's Holiday. Och det handlar om trumpetarnas semester, men det är ingen semester för dem. Här får de verkligen jobba. Bugler's Holiday, och här kommer solisterna Anders, Björn och Jonas.